Vi kör igång. Roger får sammanfatta matchen. Ja, jag säger väl som min mamma sa när hon såg mig för första gången. Det var inte vackert. Men vi spelar bra försvarsspel. Vi tycker att ta udden av mycket av Leksands fina, normalt fina anfallsspel. Och killarna lägger ner jättebra energi på att spela bra utan puck idag. Det tycker jag vi gör bra. Och det sätter jag högt värde på. Sen våran passningsspel idag höll faktiskt inte klassen. Så jag undrar om det var något med pucken, Challe. Om det var... Eller isen, för jag tycker att våra passningsspel var dåligt också. Bra, då skyller vi på isen. Ja, det är inte våra träningar. Nej, fan är det. Nej, absolut inte. Nej, men överlag så, var det dåligt. Nej, men dålig kvalitet på kanske det offensiva spelet från bägge lagen i den här matchen. Så det är ingen höjdare så. Men den här delen på året så handlar det om att få in lite poäng på kontot. Och vi hittar ett sätt idag. Det är jag glad över. Challe? Ja, jag är besviken på det sättet vi hanterar den här matchen. Vi vet att Frölunda, som Roger var inne på, att de normalt så har de ett bra försvarsspel, vilket de visar idag också. Stängde mycket för oss, vi kom inte riktigt loss. Men våra avvägningar i det offensiva spelet jämfört med när vi inte har pucken var alldeles för dåliga. Vi åkte runt och spekulerade mest, vilket gjorde att Frölunda kunde flyga fram genom mitt zon. Vi fick inget stopp överhuvudtaget och det blev mycket run and gun hockey. Och det passade inte oss riktigt, måste jag säga. Nu överlevde vi bra länge ändå. Och det kan inte vara så rolig match att kolla på, för det var som Roger sa, passningskvaliteten och spelet överhuvudtaget var ju inte vackert. Men de drog det längsta strået och det var surt. Jag tyckte vi slarvade bort det här faktiskt, när vi ändå fick med lite röta det här 1-0-målet och någonting att gå på och använda oss av. Men för mycket spekulation och för lite koncentration. Leksands ledningsmål där ni tyckte att det var offside, och Seymour har haft diskussionen kring om vi ska införa coaches challenge i SHL. Vad är eran uppfattning, båda tränarna, om coaches challenge? Är det något som ska införas? Ska jag börja? Ja, varsågod, du är gäst. Jag tycker inte det. Vi kan inte sträva efter millimeter rättvisa, för att det är ytterligare ett moment som stannar upp matchen. Jag tycker vi har nog många moment som stannar upp matcherna idag, så att jag tycker inte det. Och den här offsiden som vi tyckte var solklar var inte så solklar, för att experterna i Seymour, de var oense när de satt och såg med bilderna i slow motion, så att man får ta någon gång, och det är väl lätt att säga nu när vi vann, Challe, att tar det med sig. Men jag gillar inte coaches challenge. Nej, det gör inte jag heller. Och när det där målet kom så tänkte jag så här, åh herregud, vilken offside. Men sen när man kollar reprisen så, och sen där jag står, så han blir lite skymd av en spelare också. Han står, nu är de i fyra som brukar hjälpas åt via headseten, så de brukar lösa det ändå. Men nu blev det ju rätt ändå till slut. Så att det hade varit kul om du hade tagit coachen så här, så vi hade fått en utvisning. Ja. Ja, eller hur? Det hade varit kul. Så hade vi gjort 2-0 och vunnit här istället. För nu hade vi inga annat powerplay idag. För den hade jag säkert tagit. Ja, jag förstår stört, det. Men Nej, vi är eniga om det. Ja, skrotar det. Mm.